kommer att betyda någonting. Jag tror att idag diskuteras Jesusgestalten på många, många håll i Köpenhamn bland väldigt många unga människor med ett allvar. För de stora frågorna, det kanske vi kan komma in på sen, de står ändå kvar. Ja. Vi ska diskutera lite om innehållet i den här operan och om man ska göra på det här sättet med Jesusgestalten. Men vi ska ha en liten, inte så liten heller förresten, vi ska ha en ordentlig prov ur operan. Vi har en av de två svenskar som är uttagna att spela Jesusroll, nämligen Peter Winsnes, före detta Spottnik-sångare. Att sjunga den största sången, tror jag, som Jesus har, nämligen den i Gethsemane. Och sen kanske vi kan dra den till utgångspunkt för ett litet resonemang. Begynte, du begynte.
Jag har diskuterat det här lite. Vi har pastor Willy Seve här ifrån Philadelphia-församlingen. Men Barbro, har du någon mer reflektion att göra innan vi övergår till att diskutera? Ja, det är snarast början på en diskussion, hoppas jag. Ja. Och den kan jag knyta an till just den här sången. Man har liksom frågat mig, eller förutsatt att jag själv, därför att jag själv är kristen, skulle bara kalla handen emot den här Jesus Christ Superstar som framställer Jesus enbart som människa. Och det fina är att man går ifrån föreställningen, alltså en åskådare av min typ, går ifrån föreställningen med en stor glädje. Därför, jag vet inte alls om Peter Jesus håller med där, därför att föreställningen, pjäsen, dramat rymmer en motsägelse, och den motsägelsen är att det går inte. Det går inte att göra personsdramat till kring en Jesus som enbart är människa. Han sjunger ju här i sången, frågar, kommer någon att komma ihåg mig när jag är död, och kommer det att betyda någonting det jag gör? Man sitter där på då Falkenercentret och ser det hela i perspektiv. Hur scenen liksom svävar hela tiden. De 2000 år som har gått sedan dess, allt det vi vet om